Du, vi fortsätter, Thomas. Det, det som ändå hänger över oss alla det är ju pandemin och konsekvenserna av den. Ja, men precis. vi har ju passerat ett år här i torsdags sen det som en pandemi. Och jag fastnade i veckan för en här sammanställning av hur barn och unga mår under pandemin. Och det här är ingen kul läsning. Det är Bris, som, Bris årsrapport som visar att barn och unga mår väldigt dåligt mm. under pandemin. Det är, och Inte minst barn som redan är utsatta har fått det ännu värre. Det är psykisk ohälsa, det är våld, det är familjekonflikter, det är bråk. Och det är barnen själva pekar ut som största orsaken är stängda skolor. Mm. och då ska vi komma ihåg att i Sverige har vi haft relativt öppna skolor men många sitter ju hemma och har distansundervisning det har varit kortare och längre skolstängningar och sådär eh, Folkhälsomyndigheten har ju faktiskt hela tiden sagt att det här är ju anledningen till att man vill ha skolorna öppna för skolorna är viktiga för så mycket mer än att lära sig saker och generaldirektören gick ut här i veckan med anledningen av den rapporten och sa att vi riskerar att förlora en hel generation här men samtidigt har det ju inte minst mot slutet av pandemin, eller senare delen ska vi kanske se det är vi inte slut än, så har ju höjts allt fler röster för att stänga skolor, inte minst från lärarhåll. Och samtidigt förstår man att det finns en oro hos skolpersonalen. Mm. Det är ju inget konstigt att det är så, men jag hoppas att man kan hitta andra lösningar att försöka hålla skolan öppna så långt det går, att vi kan hjälpas åt att bekämpa pandemin, men också... Konsekvenserna av den och konsekvenserna av restriktionerna. För det här var faktiskt inget kul att läsa. Nej, verkligen inte. Jag läste det där också.